Ja, jag säger bara att min utedebut är lite värdigare än din i alla fall. Nej, det är inte lika roligt när det är lagligt. Nej, jag skojar bara, jag skojar bara. Jag är så jävla hypad att du är 18. Går det här då? Är det någon så här grej för att bli bartender? Är det någon skola, så här kurs? Ja, antagligen. Ja, nej, vänta. Ja, hallå? Ja, hej älskling. Ja, nej, det är inte så mycket drag här än. Ja, jag vet inte, det kanske blir mer drag ikväll. Mycket, det var jättesvärt. Okej, ja, yes. Ja, men puss, vi ses sen. Hej. Blir det några drinkar, eller? Ja, grattis. Tack. Skål då. Adam. Adam, på riktigt. Men vad fan. Du får den sen, okej? Ja, okej. Vad firar vi?